Ja, Pernilla, vi sågs på röda mattan. Då var du nervös. Ja. Ikväll kommer du in med en del nomineringar. Känslan? Men jag är så nervös. Och, alltså jag är i någon sorts chocktillstånd, jag vet inte. Jag vet inte vad det är. Det är bara fantastiskt, det är underbart, det är jättekul. Naturligtvis. Jag har inga ord, jag är lite så här. Jag har inte smält än, tror jag. Nu är jag lite lugnare. Du ser lite lugnare ut, lite gladare nästan. Ja. Du var glad då med. Ja. Du har fått lite utlopp för det. Ja, det var en enormt pressad situation tycker jag. Men det var svårt. Jag var så nervös för liksom, man visste ju, eftersom jag inte vet någonting, vad man skulle förbereda sig för liksom. Det var lite läskigt tycker jag. Det är jobbigt att sitta så, man har så många chans på så många baggar och så kommer priset. Ja, men det är tufft. Jag kände att det kändes i magen efteråt. Men så fick du regi. Då var du väldigt glad. Ja, det var faktiskt otroligt roligt. Jag är jätteglad för det. Jätteglad för det. Tacktalet. Ja, men det var ju att jag glömde mina älskade. Glömde. Jag fick panik. För jag kunde inte förbereda mig, så jag hade förberett fel tal. Och så kom inte mina älskade skådespelare med. Och det var sådana som jag bara... Åh! Jag kom ut och så jag bara... Som regissör, du har glömt dina skådespelare. Du har inte tackat dina skådespelare. Det är det värsta som kan hända, tycker jag. Har det hänt dig någon gång när du har varit skådespelare? Nej, det vet jag inte. Jag har inte rätt hittat på mina regissörer. För mig är det så viktigt. Därför de har betytt så enormt mycket för mig. Så att det var... Men jag var så inne på det här brevet som jag hade fått. Som har betytt så otroligt mycket för mig. Ja, men det är det vackraste man kan få. Ett sånt erkännande när någon i verkliga livet kan använda sig av konst och av en film till att gå vidare och ta det till sig. Det tycker jag är det finaste liksom erkännandet för en. Det är så konst ska vara. Jag var så otroligt glad för det. Så jag var helt inne i det där fina brevet. Du har jobbat med många stora regissörer. Vad har du tagit med dig från de olika? Jag tror att jag har tagit med mig liksom lite från allihopa på något sätt. Jag kan inte känna att det har jag fått från Bergman och det fick jag från Widerberg och det fick jag från... Alltså, det är mer att jag kunde känna under arbetet. Ja, men det var en sån här, alltså, jag hade en sån här känsla av att här sitter Bosse liksom. Vad så fint, som en liten ängel liksom. När det där hitta till det naturliga, hitta till den här sanningen, aldrig kompromissa med sanningen. Och så satt Bergman där en dag och så var det liksom sådär, nej men inte kompromissa med din innersta tanke, inte kompromissa. Kompromissen tycker jag har varit det är det viktigaste och det svåraste tycker jag i regiarbetet egentligen, att inte... Ja, men det där att inte kompromissa. Att stå fast vid vad man vill och sin innersta tanke. Liksom. Det är svårt att säga, men du släpper inte Guldbaggen med blicken jätteofta. Du tittar på den nästan under hela intervjun. Det är kanske svårt att säga. Och du pillar på den lite då också. Ja, du pillar på den också, ja. Ja, jag håller på att närma mig.